Hej och välkommen till Gjort av Garn podcast. Lotte heter jag. Sitter på altan nu i vårat hus utanför Söderhamn här i Hälsingland. Jag gör en liten chansning, en härlig dag. Fryser om fingrarna lite. Jag har spelat om, jag vet inte hur många gånger. Det blir bara surr. Jag får liksom... Det blir ingen vettigt. Får hoppas den här blir bättre ändå. Välkommen alla. Tack att ni tittar in igen och hälsar på oss mig. Och det har kommit in bra många nya, så tack så jättemycket. Välkommen, hoppas ni kommer att trivas. Det här ska inte bli så jättelångt avsnitt. Jag tänkte försöka mig på lite kortare avsnitt nu. Jag hoppas att jag kan hålla mig till att göra det. Börja prata så jag har svårt att sluta ibland. Men sist så pratade jag nämligen om att jag skulle göra någon film hur jag gör om en stickad klänning till en kofta. Hur jag gör. Jag menar, det är många som kan det här av er. Det vet jag. Men jag tänkte om det är någon som inte riktigt vet. Så kanske man kan bara ge något lite tips. Jag har på mig en sån också som jag gjort om tidigare. Det var ju inte den vackraste när man inte har samma färger kvar. Men, och så ser ni ju inte så bra. Men ja, jag drar lite igen här. Ni ser så här. Då fick jag ju ta någonting annat som var något så närstämde något så när i. Vi hade lite grönt här nere så att det var väl lite grann det jag hade hemma. Nu hade jag absolut ingenting av den här. Det här är ju den andra som jag har gjort som klänning. Bägge är ju alla för sloppy. Den här gjorde jag och den här gjorde jag för exakt 4 år sedan och hade den då, och då när jag gjorde den då så ville jag att den skulle vara både längre än den här och tätare, för den här har jag stickat på lösare tyg, så den här vill jag inte att någon vindpust alls ska komma igenom. Men som sagt har blivit lite rundare av magen. Jag kan ha den, men det ser inte trevligt ut. Och tänkte jag, för jag älskar den, för jag har haft det här istället för jackor. Jag har tappat lite maskor här. Jag kan göra det under tiden som jag försöker prata med er här. Men så har jag använt det så istället i flera år. Istället för jackor så har jag mina stickade plagg. Mina många köper ulljackor och sådär. Men stickar jag dem riktigt tät nu, tror jag fick upp dem. Så blir de riktigt varm. Och så sen blir det ju tätare av både vind och snö och regn och allting. Nej, men den här har varit helt underbar. Och så har jag inte haft det, kunnat haft den på ett par vintrar nästan. Och den har jag saknat. Den här använder jag ju annars. Men som sagt, den har jag faktiskt haft när det har varit 25 minus. Och det har gått bra. Men jag vill göra om den här också. Så att, jag sätter in en film. Så får ni se vad jag har gjort hittills, att säga, men hur jag räknar ut hur jag ska klippa och så vidare. Och så fortsätter jag prata om vad jag håller på med just nu då, för den är inte klar tyvärr. Men jag sätter in ett klipp här. Först, titta, måste jag ju veta vad som är mitten. Och jag tycker alltid lätt att göra nerifrån och upp. Därför att där uppe är det ett ok. Så börjar där uppifrån, då kan det bli helt galet, snett liksom. Men för att få tag på mitten, då kollar jag faktiskt rätt från ärmen, rakt ner. Det har varit lite komplicerat den här gången, för att det var så ganska tätt tyg. Men jag mäter från ärmarna rakt ner på varsin sida. Ni ska få se där, nu är andra sidan där. För att, och då fick jag fästa markörer bara för att jag inte skulle tappa bort mig helt och hållet. Det brukar kunna gå, det kan gå med fingrarna när man pekar så där. Och så räknar jag sen då från markörerna där. Så ska jag räkna först hur mycket det är allt som allt på framsidan där, och sen stannar jag på mitten och så sätter jag ju markör så småningom här, nu ska vi se. Så nu har jag satt markörer faktiskt hela vägen upp för att hålla koll. Ända upp dit. Normalt har man ju inte, när man stikar det vanligt har du ju inte muddar och sånt där. Men nu klipper man även i resåren så att säga. Ja. Mm.
Så fram med saxen, så nu har jag klippt lite grann. Nu får, sen får jag plocka bort markörerna undan för undan. Och världens slöaste sax hittar jag. Jag vet inte var min sysax har tagit vägen. Så den där har nog varit med om allt möjligt. Men det blir bra ändå. Och så är det här uppe på mot slutet. Upp mot halsen. Och det blev alltså ganska rakt. Så måste jag säga. Nej, men alltså, det blir ju rakt. Det kan ju vara någon maska som blir lite snett. Så här finns, om någon vill. De här fick jag hem nyss. Sån här som man kan. Med vassa nålar som inte just nu kommer på vad det heter. Lägger man fram så kan man tova fast. Nu bara gör lite snabbare så ni förstår tanken. Det där ska jag göra sen efteråt för att fästa fast lösa trådar på baksidan av flerfärgsstickade. Men det där kan man välja att göra om man vill. Eller så tar man bort. Alltså min favorit som jag alltid gör egentligen. Det är fram med en virknål. Och virkar liksom en, ska ni få se strax, virkar en stadig kant, helt enkelt. Fram med garn, det är samma som jag ska ha till mudden sen. Ja, så får jag försöka titta. Ni ser att det kan ju fransa sig lite grann där, men alltså sen man får över två ven så att säga, två stycken direkt så där. Gör jag i alla fall. Det finns olika sätt. Och så gör jag fasta masker. Bara upp över. Jag kollar. Och så sen kollar man kanten naturligtvis också. Så att man inte far iväg. Så att man tar rätta masker. För att det inte ska bli vobbligt. Nu gör jag lite sådär. För att det kan bli så att om man tar varenda maska. Så gör jag så här så att jag gör liksom en minskning. Med jämna mellanrum. Så att ta först en i den ena. Och så sen tar jag en till ner i nästa. Nu blir det ju en minskning där. Istället för att jag hoppar över. Då blir det hård. Då tycker jag att då gör jag hellre så där. Ja, så. Ja, men med jämna mellanrum. Lite ögonmått så där. Och så sen har jag plockat upp. Börjar plocka upp då. Nu. Vad heter maskor? Sådär. Ja, men har ni sett hur jag får räkna ut och jag klipper och får passa för mig. Som sagt, här kan det ju vara lite wobbligt med tanke på att det inte är lätt att bli rakt då man ju ökar ut här. Men den här gick faktiskt oroväckande bra. Det var dumt. Men det gick väldigt bra. Nej, men nu har jag också då plockat upp masker, jag har inte hunnit så långt. Jag tänkte jag spelar in medan det är ljust. Och så får ni se. Ja, men ni ser ju ett resultat här hur att det fungerar i alla fall. Och så hittar jag garn faktiskt. Alltså, det här är ju Alafos Loop i allting. Förlåt om jag svänger med den här mycket. Och garnet, då tar jag dubbelt lätt loopy. Som känns väldigt nära mönsterfärgen i alla fall. Så till nästa gång är den ju absolut klar. Oh, jag har inga vantar på mig att ta på mig här. Jo, men hörni. Nu sneglar jag ner över här vad jag har. Eller mina anteckningar. Ni kanske ser här i bakgrunden. Den här är en sak som är klar. Nu ska vi se. En filt som jag bara hållit på med. Ja, men lite nu och då. När jag har suttit in. Alltså i tv-rummet har jag haft den här. Som jag började på i somras. Så att jag, och den här vart jag så jättebred. Ibland så gör jag så mycket knäppt. Jag vet, jag tänker inte. Jag lägger upp. Jag bara, och jag tänkte jag skulle ha en lagom filt. Men den vart väldigt, väldigt bred. Så då tänker jag, men nu använder vi den åt andra håll istället. Hoppas ni förstår det. Att man har den så istället för att man har den så. Och det är väl vilket som. Och nu sitter jag ju på den för jag tänkte jag sveper in. Jag har någon annan gammal filt under här för att jag skulle vara riktigt varm och så den här sen. Hur som helst, har ni varit här förr så har ni sett när jag var i somras var jag och köpte. Vi var i Växbo, Trolldalen heter det. En par tre mil härifrån. Och så fick jag tag på en kon med Campus tvåtrådig.
det är någon antracit. Den ser svart ut, men det är så antracit. Eller ljussvart som de säger. Och resten av de här har jag växtfärgat. Så bara alldeles precis bredvid mig här, ni ser solen titta fram här, så har jag haft, nu hela sommaren har jag haft burkar med, men så här solfärgat. Ursäkta. Nu behöver vi snora här ute. Någon har jag haft på spisen, nu kommer jag inte ihåg vad som är vad riktigt här. Längst upp här, och ni gungar. Går det bra med den där solen där? Jag får kanske vinkla här snart. Längst upp här det är blå lupin. Jag ska försöka vinkla så där. Ja. Blå lupin. Och så är det, jag tror det här är te. Och det här är björkblad som har solfärgats så att säga det då. Och det där är riktigt gröna. Gröna där nere. Jag sitter ju på den. Där det är vass. Den har jag kokat på spisen. Och jag ska ha avokado någonstans också. Jag undrar hur det här går, ja. Jag ska försöka vinkla på er igen. Alltså jag sitter på den här sidan. Då har vi hela våra alla utemöbler som har bara byggt på varann. Längst in i hörnet så att inte snön ska komma åt. Så det blir väl inte så vackert kanske. Ja, vi får se hur det går. Ni får vara med om allt möjligt här med mig. Och nu har ni paddans lockna. Jag ska bara kolla här anteckningarna. Jag tar upp den i knät istället så slipper jag slänga mig ner. Det blir lite både filmer och bilder idag. För jag har ju gett bort mycket. Jag har väl inte hunnit så jättemycket av det jag egentligen borde göra på sig. Vi har haft lite så här behovsstickning eller jag fått rättare sagt beställningar av släkt. Så jag sätter in. Vi har ju en liten Daisy i familjen. Brorsans barnbarn på 3,5 år. Och där beställde mamma. Jag tror jag visade den sist, men nu är den klar. Jag sätter in bilden här. Och då är det, nu ska vi tänka vad det var när det pratade jag om sist. Det var en tråd av en, nästan som Novita Sjöbröder, men det var någon annan i en DK-tjocklek. Som det var något special de hade där i Cerise. Och sen var det även, stoppa in händerna, det var kallt, så var det även ett fluffigare garn från Rusta som är, det är lite ull, inte mycket men det är lite ull och det är lite merino, nej heter inte mohair i, men sen är det ja, med lite akryl och sånt där, som passar till henne så då hon är så stickkänslig. Men jag gjorde om de här, det här är Lykke Litens mini straight pants eller någonting sånt där tror de heter. Men jag satt bara en, jag gjorde en resår nere i benet som ni ser. Så att hon, för den stickas rakt ner. Och det, jag har ju ett par sådana på mig nu. Men går man och det släpar i backen så blir det ju blött. Så att jag tänker då drar vi in den så det kan få plats i en stövel eller utanpå stöveln. Och så kan man vika upp den nu så länge så förhoppningsvis kan hon ha den nästa år också. Och så gjorde jag även en liten basket till henne. Nu vet jag inte om den varit för liten. Men ni får se bild på den också. Det här är Western Sky Barrett. Eller Barry. Av Boyland Knitworks. Jag har haft mönstret i flera år. Men tänkte jag, men nu ska jag göra den. Och då, den gjorde jag i, jag gjorde om den. Tänkte i och med att den ska, det är ju en vuxen storlek. Det är bara en storlek på den. Och då gjorde jag, stickade bara på stickor 3 millimeter. Och ja, men rakt igenom, alltså man ska ju öka egentligen, ha större storlek på sticken. Nej, men ursäkta. Det här är ständigt problem för oss som poddar, eller hur? Eller för, även om man sitter och stickar hemma utan att spela in, naturligtvis. Man får massa fibrer i mun. Ja, men hur som helst, vad jag nu gjorde så blev den ju lite mindre. Och jag är lite rädd att den varit för lite, men hon har små kompisar. Och den stickar i Drops Daisy, hon heter ju Daisy också. I ljus. Men sen, ja, jag satte ut den bilden på Instagram. Och då var det en som hörde av sig som jag känner. Och frågade, kan du inte göra en till mig också? Och jag tänkte, jag brukar ju inte ta emot beställningar. Men nej, tänkte, en basker går fort. Och så tål hon ju inte ull. Så då
fick jag sonen Hampus att gå in på Rusta och köpa av deras, heter den Holly eller någonting sånt där. Så här ser den ut. Ni ser den underifrån och så där. Och då sa hon det att hon har ju då större huvud än det som då står i mönstret. Ursäkta. Så då gjorde jag så här att varje rapport var 15 masker. Så då ökar jag med 15 masker på den här. Kanske. Så ni ser en liten... Det här är ju ingenting som jag brukar ha på mig. Ni ser att jag sitter inte ens i mössa ute. Alltså jag får aldrig till det här med baskrar. Det är så vackert på folk, men jag får aldrig till det. Och jag är hopplös att ha någonting på mig också. Väldigt hopplös. Jag tar hellre någon sjal över. Jag brukar ha pannband. Eller jag har ju mössa när det är riktigt kallt. Men det har jag gjort i alla fall. Nu kryssar jag för bara så jag vet vad jag har gjort. Sen gjorde jag även, visade jag sist, jag höll på med en dottern Lovisa beställde en halsduk. Hon hade sett någon bild på nätet på någon som såg så läcker ut. Och jag beställde lite garner i något sånär liknande färger. Det bara, alltså, jag hade ingen aning så jag gjorde bara, men, vad heter det, räta masker. Så den sätter jag en bild på här också. Och jag trasslar under tiden som ni tittar så... trassla. Jag kanske kan få bort håret sådär. Sådär. Ja, men den är ju jättegosig. Den är i Brushed Alpaca. Från Drops är den också. Och filten har vi. Ja, men precis. Den har jag visat. Oh, nu kom den kall vind. Oj, oj, oj. Jag håller på, eller har börjat idag lite, nej. Igår började med att göra, vad heter det man ska göra? Provlapp. Teststickning som jag inte kan visa här än. Men det finns lite bilder. Det är Helene Olsson Garnfrun som har något nytt på gång. Inte bara de här med fina med flätor utan slätstickat. Och så jag fick hem garn i förrgår. Så det ska jag börja nu på senare nu på eftermiddagen här. Och göra efter jag har gjort provlappen. Jag bara tar lite vatten. Det var inte vatten, det var Pepsi Max. Vad förvånad jag hört. Jag bara tog en. Jag har en med vatten och så en med Pepsi Max. Och så rycker jag bara en så får man se vad det blir för någonting i. Jag pratade ju sist också om att jag ville göra någon... Varje månad tänkte jag göra en socka efter Tracy Millers mönster. Och förra månaden då gjorde jag, den här skulle egentligen höra till då, men jag har inte hunnit gjort klar den. Det här är samma som jag gjorde sist, Shepherdess Socks, som jag gör i Novita Nalle. Den här ska jag till mig själv, för den andra gav jag bort till svärsonen Oliver. Men jag ska börja, jag har tagit fram för jag ska göra det här, de här ska liksom höra till egentligen januari, för jag vill ha ett par varje månad själv till årets slut. Så jag tittar ut vilket mönster jag har, så jag ska ha, så det ska jag visa nästa gång då, vad jag har börjat på. För jag har ju teststickat mycket åt henne och det är statiskt den här. Den sitter fast. Titta vad jag kan. Den vill inte ner. Förlåt, vad flamsig jag är. Jag känner mig, men den vill inte ner. Nu kommer jag av mig bara för att garnet fastnar där. Nu tittar jag här igen. Jo, på tal om Oliver så har jag faktiskt... När de var här sist, han och dottern Amanda, så det är han som är så stickvärdig. Det är ju helt fantastiskt med den här karn. Han älskar ju stickat. Jag ska försöka vri till er igen lite grann här. Känns som jag sitter helt snett. Orm ut och tog ut någon fyrhjuling grannen här. Och, vad mysigt. Det var någon skoter som får förbi precis också. Mycket som händer här på gatan.
Jo, Oliver är så stickvärdig. Och så skulle jag börja på sista visa lite garn jag hade. Jag hade lite den här Avnovita Isoveli. Den här. Så jag tänkte, och då ville han ha en men typ som en fiskartröja med flätor. Och jag börjar gladeligen på. Och så kommer på, nej men just jag, i mitt huvud, jag stickar väldigt mycket annars i Sju bröder. Och den är på 200 meter. Och den här är bara på 135. 130 till och med. Och då hade jag bara 8. Ursäkta, 8. Men kolsyrat det där, förlåt. 8 härver. Ja, men det blir bara drygt 1000 meter. Men det blir ju ingen flättröja. Även om man är en smal person. Och då fick jag tänka om. Vi hade beställt mycket för flera år, ett par år sedan kanske, de hade en sån här jätteria. Alltså den färgen, och så skicka efter i den här som är lite bordeauxaktigt. Och så någon senapsgul. Men lite av den, 8 av den, och då tror jag 10 av den. Så då har jag börjat på en annan. Och så ska jag se sen när jag väger den hur mycket det blir. Alltså, om jag kommer någon vart med det ljusa garnet sen. Då gör jag faktiskt efter. Jag har vänt och vridit. För det är inte så överdrivet mycket. Novita har ju gratis mönster. Mycket, mycket. Men jag försökte räkna ut och titta på, alltså, hur mycket, på hur många masker det är på de olika tröjorna. Och det, eller koftorna. Och det skiljer sig, alltså, väldigt. Så jag bara, va? Så jag fick göra någon egen uträkning. Och hjärnan har inte varit med mig så vidare mycket. Men jag chansar i alla fall. Och då här är, nu är vi helt plötsligt då på Järbos mönster. Och det här är, jag får skriva, nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Heter den Loft? Den kom ju i, var det somras, med den här midsommar... katalogen, eller vad säger man, magasinet som kom. Loft. Loge. Loft. Men någonting sånt. Jag kommer att länka allting under i alla fall också, så ni, det jag kommer ihåg. Och gör det inte, så säger ni till om jag har missat någonting. Men ni ska få se lite grann. Ja, men lite så där. Nu är det igång igen här. Och så har jag en halv ärm kvar. Och den gör jag bara faktiskt slätstickat. Jag orkar inte göra någon mönster på den. För det var liksom slätstickat ett bra tag. Och sen skulle det vara någon romb. Jag tror inte det var vit, för nu fick den läppstift på sig. Men jag gör den bara slätstickad. Så får vi se. Det jag har hållit på med nu. Men det var besvärligt det här, hörrni. Jag känner mig inte seriös för 5 öre. En annan sak, på tal om att inte känna sig seriös. Alltså sist så efterlyste jag för er som är från Norge. Och så satt, alltså, om det var någon som visste ett mönster på en kofta som min pappa hade när jag var barn. Och sätter in bilder som fotas av från ett vanligt kort. Men man ser ju ingenting. Så förlåt, det var ju bara sudd. Det var ju, jag skulle ju inte satt in ett, men nu gjorde jag det. Och jag vet ju inte. Det är ingen som hört av sig, så jag förstår att man inte kan se vad det är för mönster. Nästa gång. Jag ska bara kolla. Visa tröjan där. Och så socken har jag gjort. Och så har jag pratat om den där. Jag pratade också sist om att jag skulle visa lite sjalar. Fråga om ni var intresserade av det. Och det är ju flera som har skrivit. Och nu börjar det låta ännu mer här igen. Och det kommer jag har hållit på att leta bilder, för jag har ju inte så överdrivet mycket hemma kvar. Jag har ju gett bort åt höger och vänster. Så jag håller på att försöka hitta lite bilder och fota, så kan göra något collage på något vis på sjalar. Och även visa det jag har naturligtvis. Nu ska jag kolla om det här överhuvudtaget går att lyssna på. Om man måste börja från början eller någonting. Jag hoppas att det har gått bra. Och som sagt, det här var ju bara en liten sväng. Att det kanske funkar att göra lite kortare så här. Nu och då. Jag hade inte så jättemycket. Och som sagt, jag kan inte prata om det som är
teststickningar som man inte får visa heller. Men tusen tack för att ni tittar och hoppas att det har gett er någonting. Något, mer än bara osammanhängande och solstörande. Solen kommer tillbaka äntligen. Ska man inte klaga på. Men ha det så bra så ses vi om ett par veckor igen. Hej då!